När vi bygger ett civilt försvar, ett modernt totalförsvar, så inbegriper det ju nästan hela samhället. Allt från vi som bor i Sverige till ideella organisationer, näringsliv, kommuner, regioner, länsstyrelser och centrala myndigheter. Och när man bygger ett civilt försvar så behöver man göra det tillsammans med andra för att veta att det som vi bygger blir verkningsfullt och effektivt. Så att man hittar de här gemensamma lösningarna tillsammans. Och för att åstadkomma det så är det jätteviktigt att vi har en bra samverkan, till exempel mellan näringslivet och det offentliga. I vissa sektorer, i vissa branscher så finns den samverkan redan, till exempel inom transport eller finansiella sektorn. Men det behöver byggas upp i alla olika viktiga verksamheter i ett samhälle. Så det är något som vi behöver utveckla. Sen håller vi också på att utveckla samverkan mer, jag ska säga mer generellt med näringslivet, för att vi behöver kunna bryta och diskutera frågor kring, men hur gör man då om MSB ska ge ut en vägledning kring någon fråga, till exempel företagsplanläggning, men hur ska den funka för att funka både för det offentliga och för näringslivet? Och där har vi referensgrupper och andra sätt där vi jobbar där näringslivet deltar aktivt. Vi har ju lärt oss otroligt mycket av coronapandemin. Både för hur man hanterar fredstida kriser, men det tar vi med oss jättemycket in i arbetet med att utveckla civilt försvar. Och det rör sig till exempel om sådana frågor kring försörjningsberedskap. Hur kan man säkerställa att de varor och tjänster som bara måste fungera, även om det är svåra samhällsstörningar, och de fungerar? Och här har vi ju sett under pandemin att det finns brister där det inte har funkat. Ett sådant exempel är ju läkemedel. Där det har funnits risk för brist av läkemedel. Men en annan viktig del som vi lärt oss i coronapandemin, det är ju kommunikation och allmänheten. Kommunikation till allmänheten, för den är oerhört central nu under pandemin. Och för allmänheten, alltså människor här, är ju viktiga för att hantera pandemin. Men så kommer det också vara när man går in i höjd beredskap. Då kommer ju människor ha en otroligt viktig roll också. Så just där, hur kommunicerar man med allmänheten? En annan lärdom som vi tar med oss.